I det här fallet så är det väldigt viktigt att just vapnet är ju väldigt viktigt. Mm. Tänk om jag skulle säga till er att det finns en person som stämmer in på allt det här i palmutredningen, som har varit borta i många år, som aldrig liksom har egentligen undersökts ordentligt. Han hade motiv, han hatade Palme. Signalementet stämmer väldigt överens. Han hade inget alibi den här kvällen. Och det kanske intressantaste av allt, han ägde det enda vapnet av den här typen, en magnumrevolver, som inte har hittats. Det enda kända vapnet som inte har hittats och provskjutits. Det ägde han. Vi kan kalla honom för GH. Han, vid tiden för mordet här så var han, hade hans liv gått i spillror. Han hade alltid levt ett struligt liv, men så vann han 1 miljon på spel som han investerade i aktier som han belånade och köpte nya för, och så höll han på så här. Ganska högt spel. Samma dag som Olof Palme mördades så hade omsättningsskatten på aktier höjts, vilket gjorde att hans investeringar blev värdelösa. Han gick i konkurs. Och han hade inte gillat Palme innan. Han hade blivit anmäld för att skjuta på sin tv när Palme var i rutan. Och det hade polisen utrett. Men här fick han ju ytterligare skäl för att verkligen inte gilla Palme. Han bodde i Vasastan. Och biografen som filmen gick på ligger ju i Vasastan. Och signalementet då. Alltså han, en del kallar honom för Christer Petterssons dubbelgångar, men signalementet stämmer väldigt överens på honom. Men var han där? Det vet vi inte. Han sa att han inte var där. Han uppgav ett alibi som han sen senare kollade upp, och det var falskt. Så att och det finns inga uppgifter på, alltså efter att det visade sig att alibit var falskt, så har det inte kommit fram några andra uppgifter på var han kan ha varit? Nej, det har det inte gjort. Han kallades till förhör ett par gånger för det här vapnet. Han kom aldrig. Till slut åkte polisen hem till honom och då sa han, nej, jag sålde vapnet. Det sålde jag för många år sedan. Och till vem då? Ja, till någon knarkare jag träffade i Kungsträdgården. Så det var en ganska svag beskrivning där. Men varför har man inte hört talas om den här mannen? Ja, varför har man inte gjort det? Han har försvunnit i utredningen. Det fanns de som kämpade för att han skulle, man skulle titta närmare på honom. En av dem var Ulf Åsgård som skrev ett PM tillsammans med en kollega om den här gärningsmannen, och så kollade man då kollade upp allting, och då, jag träffade honom häromdagen och så frågade jag, nu du som vet så mycket om du skulle göra en lista över misstänkta, var skulle du placera GH som vi kallar honom? Så här svarar han. Ja, nummer ett, absolut. Och efter honom ingen och ingen och ingen, och sen möjligen någon på femte plats, om man säger så. Så Christer Pettersson finns inte med på din lista? Nej. Nummer ett och sen ingen. Sen ingen. Så han, Ulf Åsgård, tror att det är den här? Ja, det verkar ju så. Historien om vapnet. Vapnet är ju tunga här förstås, att han hade det enda vapen som inte påskjutit. Så här säger Åsgård om vapnet. Han påstår nämligen att han hade sålt den till en för honom okänd person i Kungsträdgården. Och det är helt osannolik berättelse. Om man åtminstone hade sagt, jag glömde den på tunnelbanan, eller det var någon som stal den någonstans, eller så. Men att berätta att han har sålt den, han måste ju varit starkt medveten om att det är ett brott i sig, och att det knappast skulle bedömas vara en sannfärdig historia. Men var det punkt där vad gäller polisen att han sagt att han sålt vapnet? Ja, och sen någonstans försvann han i utredningen. Och jag har frågat folk som har jobbat i utredningen, jag har frågat mig, ingen kan förklara varför försvann han. Var tog han vägen när allting var så, liksom stämde så överens? Och till och med, alltså det här, han kallades för Christer Petterssons dubbelgångare. Och det tycker jag är att ta ner det lite grann. För att han var visserligen kanske lik Christer. Jag har bara sett en bild på honom och tyckte inte att det finns någon likhet där. Men det här fanns en annan likhet som var slående enligt Ulf Åsgård. Framförallt signalementet stämmer han ju väldigt väl överens med. Jag har ju sett honom en gång, och det är verkligen påfallande att han är mycket överensstämmande med vittnarnas beskrivning. Inte allas förstås, men många är rätt samstämmiga om den bilden. Ja, så där låter det. Och då undrar man, ja men det, då vill bara åka och förhöra honom då va? Mm. 2004 så ringer hans bror, GHs bror, till polisen att han är orolig för GHs hälsa. Han verkar så deprimerad, då bor han i Huddinge. Polisen åker dit, knackar på dörren, ropar, det är polisen, öppna. Pang, hör de inifrån lägenheten. Då tar han sitt liv. Han är död? Han är död. Han tog sitt liv när polisen kom. Det finns de som spekulerar att
han insåg att det var kört, det vet vi ju inte. Men hur som helst, när polisen kom så tog han sitt liv. Så att då har vi en kille, man brukar prata om de tre M:en i mordutredningar. Motiv, möjlighet och medel. Och då har vi en person här som motivet, absolut, han hatade Palme. Dels rent allmänt, som många gjorde det. Dels för att han hade personliga skäl, eftersom han hade, ja, han gick ju konkurs. Han hade möjlighet, han bodde i närheten. Han hade inget alibi. Och det alibit han uppgav, det kollade man upp och det sprack ganska fort. Och han hade medel, nämligen han ägde det här enda vapnet som fanns. Som inte är hittat och som inte är provskjuten. Nu visar du på den här, nu får du ju faktiskt att låta som att det är han och det har schabblats bort. Ja. Är det du menar? Ja, jag säger inte att det är han. Det säger jag inte. Det borde mig för mig att säga det är han. Men jag menar att det har schabblats bort. Jag menar att man har inte undersökt det här i botten. Det har man verkligen inte gjort. Och nu är det för sent. Nu är han död. Nu går det inte längre. Och på presskonferensen som polisen höll förra veckan med anledning av 30-årsdagen så var det faktiskt första gången jag hör utredningen nämna den här personen och säga att det är intressant spår. Nu är han tydligen uppe på banan. Så här sa då, lät det på presskonferensen i, var det torsdags förra veckan? I och med att vi inte under den här tiden fått klarhet vilket vapen Christer har, i och för sig så har vi då tillverkningsnummer, men vi vill ju ta tillfället i akt och gå ut med att vi är intresserade att få kontakt med personer som eventuellt vet någonting om det här vapen. Vad innebär det här? Ja, alltså det innebär ju då att man officiellt bekräftar att det här är ett intressant spår. Så tolkar jag det hela. Vad det innebär i praktiken tror jag inte. Klart om man hittar det här vapnet, men alltså, det är 30 år sedan. Tänk om vi ändå kunde få svar någon gång. Tack snälla.